10. शुरू नहीं यार. As a color glider. Så länge dåligt. Det är en tårta under mig nu. Kolla på. Är det en tårta? Alltså, det den har jag nog inte dansat vid heller. Alltså det är hela Jaws-kittet. My boys. Vad lojt det ser ut. Han one-shotade mig med revolver och fick finisha mig. Nej! Bullen är här! Precis bakom trädet där. Du har en boys. Eller boyo. Men... Fit glider! Det är nästa som man vill sponsra. Och så jag får jobba lite hårdare på att du vill det. Lina kom in med 20 spänn. Hoppas du får high five-skärmen. Hej då. King är du, mannen. Ha det gott. Vilket är din favoritvapen? Fortfarande... Hunting Rifle 2. Känner sushi gamer. MBL, ja det var nära. Det var nära. Lever ni boys eller? Yes. Nej, det är lite jobbigt. Men Jumbo, du kan inte bara dö sådär. Det är inte okej. Okay. För första gången jag dog först. True shit. Jag ser lama. Lama, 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 lama. Han var död, eller han var knockad, eller? Ja. Jag tänkte bara, vad fan låst. Där satt han bara. Det brukar alltid vara folk här. Här är folk, borta med mig. Bussen gick ju på en risk över grins i början. Det är folk vid jag sånt här. Ja, det är folk här borta. Folk är borta. Nej, så ser jag mig. Hur många tatueringar har jag? 6 typ. Tror jag det. En liten bit från er, ja. En HSR. Jag kommer, jag ska bara luta lite. Ska bara luta lite. Tja, gamer. Kolla på blommen. Alltså, min noobskott med stick. Han har ingen sköld kvar. Headshoten. Boom. Men är det ett skämt? Alltså de här jävla noobsinsarna. Kommer fler, kommer fler. Nice, Ode. Det är en till där bakom. Jag vet. De andra är rätt långt bort, tror jag. Ja, det är en haj, döda jäveln. Nej, Oskar, vad tråkigt. Jag har inte 10 minuter bullshit uppe, bror. Wow, wow, wow. Det är en haj till. Det finns bara en haj. Kommer fler, kommer fler! Kolla, du har inte sett hans namn i oss. Nej, det gjorde jag inte. Han är med mig. En knockad. Vad fan, jag har ju skott. Varför sköt han? Ner på marken.
Bullen bara där. Här ligger medkit och big shield och chug jug och allting. Det är ingen convoy som du vet. Om ni har... Ja, headshot där. Pusha. Såg du den i jumbo eller? Och där var det folk. Jag missade inte den då. Den såg jag också. Skjuter de på mig för bara? De gillar det. Det var fler folk bort mot west. Det finns en chug här. Chug jag bara. Jag behöver rocket som jag har. Efter gamet kan jag se alla tatueringar. Kanske. Boring. Rocket. Rocket. Ta jag chuggen dem. Jag har 10 minus, tänker jag spara dem. Jag har 8 minus, 3 medkits. Jag tar med den. Jag behöver lite AR-skott nu dock. Ja, jag släpper. Bullen kommer ta dem. Hade du rocket? Ja, du hade ju lite, ja. Han har ju med. Du kommer inte få ett skit, Ode. Jag fick ingenting av dig. Men du, skojar du eller? Nej. Är du en bebis eller? Ja. Det är folk i west, southwest eller west typ. Så vi kan ta den här jump-päden. Gå. Det är krig åt olika håll så vi pushar vänster. Vänster allihopa. Det är till team 245. Jag har inga rockets alltså. Inte jag heller. Inte heller. Tack Joje, kung är du mannen. Jävlar nära den snipen var. Tjena Edde, my boy. En knockad. Knockade han vid dig, Bullen. Det sista är vi gjorde. Nice, boys. They talk about my snipes! folk här. Northeast. Han fattar ingenting. Du är på det för en nosegum nu, eller? Ah, men hur gick den förbi honom? Kills boys! Nio. Oh, nice! 25 nio. Kills. Hur många kills har du? Vilka komiker! Ja, det är bra spelat.